Det var när vi skulle gå ner till min mormor och äta semlor. Så då var jag väldigt förskräckt. Och då sa hon att det var en överraskning och då sa hon att det började på S. Och då var jag lite sur på henne för S, det började ju inte brev på. Men då sa hon att det började på Stockholm, började på S. Brevets avsändare var självaste kungen. Några veckor innan hade Josefin och hennes moster ritat en teckning på kungen och Silvia. Och då tyckte min moster att den var så fin, så det sa hon, men ska vi inte skicka den här till kungen och Silvia? Och då tyckte vi att det var en bra idé, så då skickade vi det i brevlådan. Och sen, ja, då sa jag till mig själv, jag tror inte att det kommer att komma något. Men sen efter 3 eller 4 veckor, då kom det. Det där brevet, och jag var jätteförvirrad och glad. I kuvertet fanns det ett kort på hela kungafamiljen och dessutom följde det med ett brev. På brevet står det så här: kära Josefine, kungdrottningen har bett mig att skriva och tacka för teckningen du gjort. Den blev en glad och trevlig hälsning. Jag skickar gärna ett familjefoto på kungafamiljen till dig. Med vänlig hälsning, Helena Garofalo. Ja, och så. Mm. Brevet och kortet har Josefin planerat att sätta på väggen i en guldram. Det ska vara fint värre, för hon gillar verkligen kungafamiljen. Ja, det gör jag jättemycket. Varför det? Ja, jag tycker de har fina kläder och diadem och tycker de är snälla och... Ja, jättefina och duktiga. Ja. Har du någon favorit i kungafamiljen? Silvia och Madeleine. Varför är de två favoriter? Jag tycker de har fina kläder. Men egentligen tycker jag om alla i kungafamiljen. Vad tror du de gör hela dagarna då? Ja, jag tror att de läser brev och skriver lite grann och... Jag klär sig fint och far oftast mycket. Ska du fortsätta skicka brev till kungen? Nej, jag vet inte riktigt. Kanske någon gång. Men det är inte riktigt på direkten, utan det kan bli någon gång sen i framtiden.